Försvarsmakten och Länsstyrelsen på Gotland har ju regeringens uppdrag att gå före i utvecklingen av ett nytt totalförsvar i Sverige. Mikael Damberg, inrikesminister, hur tycker du att det går för oss på Gotland? Det är ett otroligt spännande projekt, därför att det blir ett pilotprojekt för hela Sverige. Gå igenom vilka förutsättningar finns på Gotland. Vad måste man planera för? Vad måste man ta höjd för att klara ett starkt totalförsvar också i det värsta läget, till höjd beredskap och krig? Och jag tror att många andra länsstyrelser runt om i Sverige kommer att ha mycket nytta av det arbete som görs. Jag är helt övertygad om att flera statliga myndigheter har upptäckt saker och ting som man inte riktigt har tänkt på i det här arbetet. Så här för oss från regeringens sida så har det varit väldigt värdefullt så här långt, och det kommer att påverka inriktningen för totalförsvaret de kommande åren. Jenny de Chamsberger, Försvarshögskolan. Varför behöver vi ett totalförsvar i Sverige? Därför att det som vi har som är mest skyddsvärt, det vi ska skydda och försvara, är vår demokrati och våra mänskliga fri- och rättigheter. Och det är under attack idag. Vi ser att flera och flera länder i Europa förminskar sina pressfrihet, yttrandefrihet och andra friheter till förmån för annat. Och därför tror jag att det är viktigare att vi tar ett krafttag i de här frågorna.